1-0 till han är Billy versus Rickard. Sally, säg ingenting. Champ life. The champ! Vi till Gran Canaria nästa lördag. Och vi blir klara med passet precis. Champ life. 6 runder klara med The champ. Jag sitter här i Göteborg och ska precis käka lite frukost. Idag tänkte jag att ni skulle följa med mig. Jag är här uppe i Göteborg och ska köra en sparring ikväll med Hamza. Sen ska jag också utmana Rickard i... Jag måste ju få tillbaka den där ettan. Det står 1-0 till henne, Billy versus Rickard. Så jag tänkte att vi ska köra... Ska utmana någonting, får se vad det blir. Bowling eller biljard eller någonting som jag i alla fall kan vinna. Okej, bowling kanske jag inte vinner i. Biljard borde jag vinna i. Ja, ni får väl följa med på den här dagen så... Får vi se lite mer vad som händer sen. Helt OK väder. Börjar fan bli varmt till och med i Sverige. Sally, säg ingenting om Rickard får stryk idag. Och det blir 1-1 till Billy. Ooh, hon är på min sida. Det är noll chans. Vad är det vi ska göra då? Jag vet inte, du får ju bestämma. Bowling. Bowling? Fan, jag sa innan i videon. Ja, okej. Okay. Okay, vi kör bowling då. Kan bli 2-0 till dig, men villan kan skrälla. Okej, okay, då bowling i ris. Ja. Ska vi åka då? Det tycker jag. Det tycker jag med. Ska jag bara ringa Mr. Martin. Vad ska vi då? Vi ska till Jennin. Jennin grill. Göteborgs bästa lunchrestaurang. Uff, riktigt bra lunch. Så där, som sagt, klockan är 12. Vi är på väg för att käka lunch nu på Jennin grill. Sen ska vi åka och spela bowling då. Jag har precis varit ute och löpt en runda på ungefär 10 kilometer. Ganska lugnt ändå, tog ungefär 50 minuter. Och för er som inte vet, det är mitt bästa på milen är 39,30, så det är typ 80%. Så inte speciellt tufft idag i och med att vi har en riktigt tuff sparring ikväll. Ja. Lunch nu, sen ses vi på bowlingen. Tjena! Jävla gott väder. Och du tog bara stark sås. Tur att denna finns så Rickard kan köra. Du! Det är bra, det är perfekt, vi kan köra här. Kolla, den finns ju till dig. Va? Den rushekanan finns ju till dig. Vilken? Den. Den rushekanan. Kolla där. Alltså, man kan ju lägga kloten där. Så nu kan du vara med och köra ju. Skoja bara, jag ska inte vara kaxig som förra gången jag fick stryk. Jag är den där ödmjuka vinnaren. Jag bara, jag hoppas på att vara ödmjuk och få vinsten med mig idag. Ja. Får se om vi öppet. Då var det dags, Billy versus Rickard. Favoritsegmentet i videon vi alla har väntat på. Och idag avgörs det i bowling. I studion har vi mig, William Salmesson. Och vid min sida, expertkommentator och bowling orakel Gustav Karlsson. Gustav, vad tror du om dagens match? Nej, jag tror på en rafflande tillställning mellan Billy och Rickard. Billy har ju... Han är ett fysiskt fenomen, så... Men det är lite svårt att se om han ska tillämpa detta just i bowling. Rickard och andra sidan sover under badmintonarna. Han har vilken känsla han har. Vilken känsla han har. Vilken känsla. Vilken känsla han har. Och sen så vet vi att män i 35 år, över 35 år, första kastet. Är ju bra på bowling. Då var det dags för Rickards första kast. Och det går bra. Nej, det går bra! Nej, stuprinnan! Rickard, besvikelse. Gustav, vad säger du? Nej, jag tror det var lite dålig på den. Vad händer nu? Billy framför kameran, det är en psykning. Och är det osportligt, det är dåligt. Nej, för dåligt, det är så jävla dåligt. Jag kan inte hålla på detta viset när vi spelar bowling. Nej, det är inte fett. Och det verkar sätta sig i huvudet på Rickard direkt. För Rickards kast går åt helvete. Nu är det Billy och han går för sitt första kast. Och vilken kanonkula. Den går och den slår ner en kägla. Vad säger du? Jag gillar tendensen hos Billy. Gillar pennen i armen. Här kommer andra kastet. Fort. Han siktar åt andra sidan. Och han slår ner. Nej, det är två kägor som återstår.
Och här kommer Rickard marschera med, med tunga steg. Helt klart, helt klart. Rickard, nu ska han mäta sig med Billy. Oj, nu kommer det. Lila klotet väljer han. Här kommer en kanonkula! Det går fort, och det går hårt, och det går åt vänster. Och han träffar en kegla. Nej, jag tror Billy, han måste använda sig av luften där som finns i... Kloten där, så han kan mjuka upp lederna i handlederna. Exakt. Handlederna lite, det är ingen känsla där. Han väljer lite bland kloten och här kommer hans kast. Och det går hårt och nu går det rakt i mitten. Och det är en kägla som återstår. Ja, Gustav, har du något att säga om... Nej, där kommer Billy! Nu blir ingen snack här. Och det går fort och det går hårt. Och det är en kägla som återstår. Ska Billy sätta en spärr? Dagens första spärr. Nej, det går rakt i stupen. Gustav, är det någon analys på Billy? Han är lite för mycket press där på honom. Jag tror att han pallar ett tricket lite där vid en situation. Men jag ser ändå, det ser ändå bra ut för Billy. Rickard träffar höger kant, en kägla. Nu går han för att andra kasten här morgonen. Och det går fort, och det går hårt, och det går åt vänster. Och det går åt pipan. Jag är riktigt besviken på Rickard just nu. Jag trodde mer om han. Billy kommer hårt in och det går rakt i mitten och det är dagens första strike! Där satt den! Ja! Så! Det är det vi vill se! Sådär, det är underbart! Det är underbart! Och det ryker Billy upp framför kameran igen! Det är en psykning igen! Jag tycker det är pinsamt! Han gjorde en strike, och den är bra! Här kommer Rickard, jag går rakt på! Nej, det är två käglar som står upp. Just då, vad säger du om Rickards taktik och sätt att kasta på? Han får ändå med sig spärren, det är fint. I min spelbok så ska man ju inte försöka slå rätt på här. Rätt på käglarna. Du ser på bilden här. Det är ett exemplariskt kast. Ett kast enligt mig. Man ska titta lite åt höger. Lite åt höger på den mittersta käglan där. Så får man, då blir det strike. Då är garanterat strike. Och du är förespråkare för högersidan. Medan jag framförallt föredrar vänster. Nej, jag skulle säga, är man högerhänt så är det bättre på högersidan. Är man vänsterhänt är det bättre på vänstersidan. Jag förstår. Nu då, det blev 9734. Ja. Det är vinst i Billy. Ja, det är det. Jag underpresterar. But I am humble in victory. 1-1 står det. Det verkar som att Billy tar hem den här matchen. Och det står nu mer 1-1 i matchen. Det var allt för mig, William Sonnesson, expertkommentator, Gustav Karlsson. Har något att tillägga? Nej, det var inget snack om saken den här matchen. Och Billy var klart bättre och han vann med hästlängde. Nu är det 1-1 i matchen totalt sett. Och jag ser mycket fram emot nästa möte. Nästa, Billy vs Rickard, där hittar ni mig, William Samuelsson, och expertkommentator och bowlingoraklet Gustav Karlsson. Tack för oss. Doris. Vilken underbar dag. Härligt, va? Sådär, nu sitter man här, har kommit hem från bowlingen för en stund sedan. Klockan är 2 och vi käkade lunch för en stund sedan. Nu ska jag käka detta, lite havregrynsgröt och jävla vad gott med Nutella och lite bananchips, glas mjölk, tog med Nutella-burken ifall det börjar bli knapet där, va? Så jag ska ta och käka upp detta nu, sen så ska jag åka och köra sparring med Hamza. Snackade precis med Öman där vi bokade resa. Ska åka till Gran Canaria nästa lördag i en vecka. Så det blir skitgött. Ja, jag vill äta upp den här gröten. Så vi ses senare på sparringen. The champ! Allt bra eller? Det är champ, inte jag. Alla vill vara som Billy. Men ingen kan. Det är bra. Bra också.
Vlogg. Vi är här with the champ. Det är du som är champ, bro. Hamza Barka. Alla vill vara som Billy, men det går inte. Red Barka. Kommer slänga upp hans Instagram här. Alla ni kan följa han. Han kommer köra match på proffsgalan den 19 april. På posthotellet, där jag också kommer köra. Bam, bam, bam. Exakt, han kommer köra proffsmatch där och jag kommer köra en amatörmatch. Så den får ni inte missa. Kommer uppdatera mer på Instagram om den så ni kan kolla. Och komma dit förhoppningsvis på posthotellet 19 april i Göteborg. Bulldog Media Fight Night 2. Bam. Sen nu jag tog fram det och tvungen, förstår du? Ja. Champ life! 6 ronder klara med the champ. Lions in the camp. Lions in the camp. Vart ska vi då? Vi ska, just det, jag ska hem. Röra oss hemåt. Fylla på med energi. Klockan är, vad är klockan ens? Klockan är... Hä? Jag ska kolla först. Klockan är 5:30 och vi blev klara med passet precis. Så ska jag ta bussen nu hem till hem och så ska vi grilla och så. Så ja, som sagt, följ den här gubben överallt. Så ser ni han på posthotellet 19 april också. Boom. Framförallt följ Billys karriär för den vill ni inte missa. Fan, det var ju bara några timmar sedan vi spelade bowling och Rickard har redan träningsverk, säger han. Ja, det gick inte så bra. Han, men ändå tog han ut sig till max. Ja. Ja, fy fan. Ja, nu är vi hemma här igen och nu blir det grill. Idag är det grill. Det är fina grejer. Fan, vad gott. Oj. Vilken avslut på dagen. Grymt med grill, va? Riktigt bra. Inte lika bra som Jemmin, men det är bra. Det är riktigt bra. Det är bra. Gott. Åh, kingen! Klockan börjar närma sig.
fan också fokusen på den här. Vänta. Ja. Nu måste det bli fokus här alltså. Ja, klockan börjar närma sig 11. Ja, klockan är 11. Så Isak kommit hem från jobbet, jobbat över. Riktigt duktig kille idag. Jobbat inför galan. Det är han som fixar det ju. Ja, för fan. Så nu sitter vi här hemma hos Isak i hans lägenhet. Och ja, det är ju många som har frågat efter hur en dag i mitt liv ser ut. Så det här är ungefär hur en dag kan se ut när jag är uppe i Göteborg. Ja, nu ska jag gå och lägga mig. Så tack så mycket till alla som har kollat. Prenumerera gärna och lämna en like. Så ses vi i nästa video. Isak säger hejdå. Hejdå. Vad mycket kul vi gjort. Vad vi har hittat på. Men tiden går så fort. Nu är det dags att gå. Hejdå. Vi ses, adjö, farväl. Godnatt, sov gott min vän. Var glad som jag, för allt känns bra. Ja, jag vet att vi snart ses igen. Vi ses snart igen.